Och tack för inbjudan att komma och prata om Kvarteret Kungsholmen. Vårt arbete i det här projektet grundar sig i vårt generella arbete om klimatpåverkan och som driver mycket av vår utveckling. Jag tänkte därför inleda med att försöka ge en kort bild av hur vi inom NCC ser på betong och klimatpåverkan och hur vi jobbar med detta just nu. Jag heter Nilla Olsson och jobbar på NCC som ledande teknisk specialist inom betong och hållbarhet. Klimatet är ju som ni alla vet högst upp på agendan runt om i världen. Vi har en mängd mål och ambitioner på alla nivåer. Inte minst i Sverige då vi har beslutat i riksdagen att år 2045 inte ha några nettoutsläpp av växthusgaser. Och detta är ju en stor omställning för Sverige och för oss i bygg- och anläggningssektorn. Vi inom NCC jobbar nu hårt med detta och vår resa mot minskad klimatpåverkan, vår klimatresa. Och inom vår klimatresa har vi valt ut de här sex fokusområdena där vi ser att vi har stor möjlighet att göra skillnad och där vi kan hjälpa till och bidra med minskad klimatpåverkan från våra kunder och från Sverige. Och vi jobbar generellt med alla dessa delar när vi jobbar med minskad klimatpåverkan. Men vi har ju då ett av dessa områden som är material- och konstruktionsval och här är betong en del och det är ju detta som är fokus för det vi ska prata om här idag. Men jag vill ändå börja med att säga att vi som entreprenörer är noga med att poängtera att vi i varje läge, precis som Björn sa, syftar till att välja rätt material på rätt plats. Vi är inte materialproducenter och vi har inga incitament att öka användningen av något material. Men med det sagt så har vi ändå stort fokus på betong i NCC just nu. För klimatpåverkan från betong och andra cementbaserade produkter är en stor del av utsläppen från våra bygg- och anläggningsprojekt. Och det gör att de här utsläppen har stort fokus i företaget och i vår klimatresa. Och en viktig ingång i det här arbetet är hur stor klimatpåverkan olika delar har av det som vi genererar i vår byggprocess. Och vi vet att ungefär 80% av byggskedets klimatpåverkan kommer från de material vi använder. Och här dominerar betong och stål helt. Och om vi tittar i cirkeldiagrammet till höger så visar det en ganska vanlig byggnad som vi producerar. Det är platsgjuten betongstomme med lätta utfackningsväggar. Och som ni ser här så står 58% av materialens klimatpåverkan i den här byggnaden av utsläppen från just betongen. Och vi har mål i NCC och i Sverige att minska klimatpåverkan med 50% till 2030. Så hur ska det gå till? Klarar vi det? Det är en fråga som vi ställer oss och som många andra ställer oss. Och vi skulle vilja säga att ja, vi ser att det är möjligt. Och det är kanske till och med tekniskt enkelt. Och för att ta oss an det här så behöver vi ju en viss grundkunskap och en kunskapsbas. Och den här bilden är ju egentligen helt överflödig, sannolikt i den här församlingen idag. För att de flesta av er har både djup och bredd vad gäller kunskap om betong och cement och utsläpp. Men jag har med den när jag pratar om betong och klimat i vissa andra sammanhang. Och jag valde att ha med den här idag. Den visar att huvuddelen av utsläppen i betong kommer från cementproduktionen. Det är det jag brukar säga och det vet ni. Men det vet inte alla. Och jag har med den här idag för att poängtera att vi, när vi jobbar med klimatpåverkan från material och från byggnader så behöver vi ha med perspektivet att vi har alla olika ingångar och kunskap i detta. Och det är en del i som gör att samarbetet som Björn var inne på är så otroligt viktigt i den här typen av projekt. Så hur jobbar vi nu med minskad klimatpåverkan från betongkonstruktioner? Vi vet att alla aktörer i värdekedjan kan göra skillnad. Till höger är här en bild som visar värdekedjan. Längst upp har vi de råmaterialproducenterna, cement och ballast. I mitten med produktproducenter som betong, prefab, bruk och så vidare. Och längst ner ingenjörer och vi som entreprenörer.
Och alla här behöver bidra och alla kan bidra. Och som vi sa nyss och som ni alla vet så är det huvudsakligen cementklinken som ger klimatpåverkan. Så vi behöver vara sparsamma med den. Och det kan vi jobba med på olika sätt. Och då jobbar vi med de här stegen till vänster. Det första är att se till att minimera volymen betong. Vi behöver se över volymerna. Vi har kanske historiskt slösat med betongen i många fall och det kan vi inte göra längre. Vi behöver också se till att inte överdimensionera. Nästa steg är att se till att vi har rätt betong på rätt plats. Att vi har optimerade tekniska krav. Och här finns stor potential i Sverige idag inom den här punkten skulle jag säga. Och det var ju till exempel du, Anders Lindvall, inne på när du pratade om val av exponeringsklass som är en del här. Men det är också andra delar som gäller uttorkning till exempel och val av hållfasthet. Och vårt arbete i den här punkten som entreprenör är väldigt viktigt för att betongleverantören sen ska kunna leverera en betong med låg klimatpåverkan. Och här ser vi att när vi leder projekteringen så behöver vi verkligen jobba medvetet här. Den sista stegen är att vi kan använda klimatförbättrad betong som vi kan köpa från våra betongleverantörer och från betongindustri i det här projektet. När vi gör detta så får vi också i vissa fall när vi har en stor klimatreduktion andra produktionstekniska egenskaper. Och det måste vi se till att vår organisation har koll på. Det handlar om hållfasthetstillväxt, uttorkningsegenskaper, värmeutveckling som exempel. Men Jonas från betongindustri kommer ju komma efter mig så jag känner att jag ska lämna de delarna som han är specialist på och överlåta dem med varm hand till honom. Men med det sagt så är det ändå de här punkterna som behöver sitta i ryggraden på oss när vi jobbar med klimatoptimering. Det kan låta enkelt. Men det är ett nytt perspektiv då vi fram tills nu hittills har jobbat med att spara mantimmar och en del av dessa insatser går på tvärsen mot det. Och det beror på vilken entreprenadform det är och vilken typ av projekt. Så för att göra detta behöver vi kunskap hos våra medarbetare och hos alla i branschen kring vilka effekter det här får så att vi kan göra klimatsmarta och kostnadseffektiva val. Och Kungsörnen är ett nästan perfekt exempel på hur det kan gå till att jobba med dessa insatserna praktiskt i ett byggprojekt. Vi har några fler projekt men Kungsörnen var det första där vi haft möjligheten att jobba med alla delarna jag visade innan från början. De möjligheter som Björn nyss berättade om i förfrågan var avgörande för att vi skulle kunna minska klimatpåverkan drastiskt och att det var med från början var väldigt viktigt för att vi skulle kunna göra det på ett kostnadseffektivt sätt. Här har Helsingborgshem inte styrt mer än nödvändigt. Man har jobbat med funktionskrav och varit flexibla med tiden. Ja, den här systematiken som jag pratade om tidigare sammanfattar då projektet. Vi har jobbat systematiskt och noggrant med de här delarna genom projektet och nu är vi nästan färdiga. Vi har jobbat med att minimera volymen betong och här har Helsingborgshems funktionskrav varit avgörande i form av att man inte har styrt stomvalet till exempel. Men även upphandlingsförutsättningarna att man hade med det från början har gjort att vi har kunnat jobba med det på ett effektivt sätt. Det andra steget, rätt betong på rätt plats. Även här har upphandlingsförutsättningarna varit väldigt viktiga. Att vi har haft en flexibilitet med tiderna. Och sen också samarbetet med betongindustri där vi har hittat rätt nivå på kraven på betongen. Och slutligen så har vi då också köpt produkter med så hög klimatreduktion som har varit möjligt givet de exponeringsklasser vi har. Och eftersom det är ett bostadshus så har vi låga exponeringsklasser så att nästan hela volymen betong har vi lyckats komma till steg 3 klimatförbättrad betong från betongindustrin. Så vi har gjort precis det vi pratade om tidigare. Det är kanske inte nytt eller spännande på något sätt. Egentligen säger alla publikationer sedan länge att det är så här vi borde jobba. Det är ingen raketforskning alls.
Men vi har jobbat noggrant och strukturerat genom hela projektet. Och då undrar vi såklart, hur långt kan vi komma med detta i detta första projektet? Hur mycket har vi minskat klimatpåverkan från stommen och de stomkompletteringar vi har gjort? Och för att bringa klarhet i det så har vi låtit två examensarbetare, Väg och vatten på LTH, titta på detta. Och jag ska kort presentera resultatet. Jag kommer inte kunna gå in i detaljer, men det finns ju att läsa i rapporten såklart. Och som vi sa nyss så har ju alla aktörer en möjlighet att påverka. Och det har jag ju tryckt på här. Betongindustri och NCC har gjort sina delar och Helsingborg sen. Men vi vill ju titta på vilka val har de olika aktörerna gjort och vad har det gett för effekt. Alltså att analysera de individuella möjligheterna att påverka betongstommens klimatavtryck. Och sen har vi då, eller de tillsammans med oss, räknat på vad de här olika insatserna har gett för effekt. De har sen satt ihop olika fall. Det första fallet är kvarteret Kungsörnen, så som vi har utfört det. Sen har de då räknat på de alternativa utföranden som hade varit om vi som aktörer i det här projektet inte hade gjort de här valen. Och sen satt ihop alla de här till ett andra ett projekt så som vi vanligen bygger med när vi bygger med betongstomme i Sverige idag. Och det är där fallet 2B som är referensfallet då. Med vanligt betongbyggande. Och resultaten visar att alla aktörer, Helsingborgsen, NCC och betongindustris fokus på att möjliggöra och minska klimatpåverkan har varit nyckeln till att vi har lyckats minska klimatpåverkan väldigt mycket på ett kostnadseffektivt sätt. Att vi har samverkat och haft en dialog som karaktäriseras av förtroende och öppenhet. För att vi ska kunna realisera all potential som finns och som vi lär oss längs projektets gång. Det faktum att alla också har fokuserat på att styra det nödvändiga och låta bli resten. Helsingborgs hem till oss som entreprenör och vi från vårt led till betongindustri har också varit väldigt viktigt. Till höger här visar stapeldiagrammen vad de här olika fallen ger för utslag. Och som ni ser här så har de olika valen vi har gjort olika påverkan. Men jag kommer inte gå in på detaljerna där utan bara visa dem och hänvisa vidare till rapporten. Det sammanvägda resultatet här visar att vi har minskat klimatpåverkan med 40%. Och det är väldigt bra nyheter. Och det vi ser som nyckelfaktorer till den här minskningen är att klimatpåverkan var med redan i upphandlingen. Man kan ta med det senare också, men det faktum att vi hade med det i upphandlingen har gjort att vi har fått möjlighet att vara mycket mer kostnadseffektiva. Vi hade kunnat nå långt sen också, men det hade blivit en bakigare resa som hade gett högre kostnader. Vidare så funktionskraven i upphandlingen också väldigt, väldigt viktiga. Och slutligen att projektet och alla vi som har jobbat i det har syftat till att samverka och vilja det här gemensamt och varit öppna med våra förutsättningar. Så sammanfattningsvis, hur står sig då det här arbetssättet mot de målen vi har i Sverige och i NCC. Vi ska minska klimatpåverkan med 50% till 2030. Och det som jag sa innan, det är många som frågar sig, går det och hur ska vi göra? Och vi visar här att vi genom aktiv samverkan idag kan minska klimatpåverkan med 40% på ett väldigt kostnadseffektivt sätt. Och det är väldigt bra. Det finns exempel på andra liknande projekt där vi inom NCC bygger hus med tydligt minskad klimatpåverkan. Och det kommer fler förfrågningar. Gemensamt behöver vi verkligen ta steg framåt här tillsammans med flera olika kunder.
Och vi tar med oss en del lärdomar från Kungsörnen och som vi gärna vill sprida till er. Det handlar om att ha med det i upphandlingen. Att ha funktionskrav, att inte styra mer än man behöver. Släppa till andra delar, andra aktörer i projekten. Att samverka och vara öppna och vilja jobba framåt gemensamt med detta. Det har varit nyckelfaktorer i Kungsörnen för att vi skulle kunna leverera så som vi har gjort. Och jag vill också säga att den här samverkan och viljan och öppenheten, den är ju viktig i den kunskapsresan vi är på för att minska klimatpåverkan från byggnader och anläggningar. Och vi behöver vara ödmjuka och intresserade och öppna. Så är faktiskt detta inte alls speciellt svårt och inte dyrt heller. Med det vill jag tacka för mig och säga att jag verkligen ser fram emot vårt gemensamma arbete inom branschen och med betongbyggande.